Amanda Jensen med Vincent Don't Hate On Me. I try to search but it's hard to find. Find a reason, leave it all behind. I made a promise that I wanna keep. Spend my days with you. Amanda Jensen, låten heter Don't Hate On Me. Vem vill börja? Kirsti håller på att plocka fram mikrofonen. Någon annan som vill ta ton så länge? Ja. Jag fick värsta hostattacken. Nej, Amanda, snabbt. Du är en blandning av Pippi Långstrump och Marilyn Monroe. Helt genialisk. Girl, du är så jävla bra. Helt fucking amazing. Okej. Okay. När någon är väldigt duktig, som ju du är, men ändå visar på enorm utveckling och blir ännu bättre, då tycker jag Idol är som allra roligast. Och just nu är Idol jätteroligt, tycker jag. Ja. Det är en del riktigt svajiga toner, Amanda, men det är också en del som är helt sjukt sköna. Jag tror jag är så här, antingen älskar man dig som artist, eller också fattar man inte riktigt din grej och då har man svårt för dig. Jag köper dig till 100%. Ja, du Jensen, vad skulle du vilja säga? Ja, du Jire. Det där var ju ganska bra, tycker jag. Ja, det tycker jag också. Amanda Jensen! Hej, detta är Amanda. Om ni vill rösta på mig så ringer ni 099 414 04. Eller så smsar ni Amanda till 72 400. Ha det så bra, bye bye!